Hallå på er, finfina filurer, filipon heter jag. Välkommen till Goda. Idag på menyn så står det krispig kyckling med teriyaki-sås. Så det kommer vara en typ en klassisk kyckling teriyaki fast vi kommer att fritera kycklingen också och det blir så himla gott. Alltså ni måste ta och testa det här. Vi kommer att använda oss av lite salladslök, lite vitlök för upp lite aromatikens skull. Urbenad kycklinglår. Varför? För att jag tycker kycklinglår blir lite godare än kycklingbröst. Vi kommer att köra en dundersås till som bara är typ en teriyakisås. Väldigt god och enkel att göra som jag alltid har i kylskåpet. En god frityrsmet och lite ris till detta. Det här kan bara inte gå fel. Och är det så till såsen, teriyaki-såsen, väldigt, väldigt enkel att göra. Består egentligen bara av 4 huvudingredienser. Sen kan man absolut trixa till den eller göra något speciellt med den. Så jag har ju ingefära eller har ju liksom salladslök, chili om man känner för det, om man vill hetta till lite grann. Men de 4 huvudingredienser som finns är mirin, ett typ av risvin. Det är socker, det är sojasås och det är sake. Och det är de här grejerna som man faktiskt bara enkelt tar och häller i kastrullen här. Och root med sojan och sockret. Slå på plattan. Och så kokar man bara upp detta tills sockret har löst upp sig. Nu har sockret löst upp sig helt och hållet. Den blir lagom varm och härlig. Och nu, för den också här nu. Vill man tjocka upp det lite grann, men kör lite majsena och vattenmix och red den till lite tjockare sås. Det jag brukar göra är att jag tar en trevlig liten burk va. Och så lassar jag över allt det här i burken. Och så får det stå här. Och nu är för den här nu. Det här. Det kan du ha i över en månad i kyl. Plocka fram den, kör det på lite risrätt. Koka upp det om du vill faktiskt med så här med godhet som vi faktiskt ska göra idag också. Och använda till nästan vilken asiatisk rätt som helst. Okej, så då är såsen klar. Den ska vi återkomma till om en liten stund. Under tiden så riktar jag blicken åt det här. Trevliga kycklinglårfiléer. Och de ska ju egentligen bara ta och skiva upp i lite mindre bitar va. Nu traditionellt kan man använda sig av kycklingbröst eller liknande. Men jag kan tycka att det är lite mysigare och lite godare när man faktiskt bara kör kycklinglår så här. För kycklinglår är lite mörare, har en tendens att bli lite saftigare. Kycklingbröst tycker jag personligen att, alltså om, så vidare att man tillhör dem perfekt så har man en tendens att kunna bli väldigt torra. Det tycker vi inte om här. Utan de ska vara mörare, saftiga och goda. Och du kan såklart också så här, om du känner för att byta ut kycklingen mot så här, med någon zucchini eller liksom en god, annan köttbit, så här fransyska eller liknande också. Om du inte känner för att köra kyckling i den här rätten. Och sen så lastar vi upp den tillbaka på den här härliga fina tallriken va. Och nu ska vi ta och krydda den här lite snabbt va. Och då gör vi det med en väldigt trevlig liten grej. Det här är MSG, monosodiumglutamat. Det är en typ av saltsort som innehåller väldigt mycket umami-smak. Väldigt god, används väldigt flitigt i Asien. Det finns att köpa i asiatiska livsmedelbutiker. Det här förgyller verkligen rätter tycker jag. Det är en av mina favoritkryddor. God, så det tar vi och köpa på den här goda kycklingen. Så vi langar bara ut lite sån här MSG här va. Och så masserar vi in det här nu, lite härligt. Så där är kycklingen klar. Nu ska det bara få marineras några minuter. Så här bara gotta till sig, lära känna MSG lite grann, du vet. Och under den tiden ska vi ge oss på frityrsmeten. Nu frityrsmetar kan se lite olika ut och så. Den vi gör nu grundar sig någonstans i typ en tempurasmet. Men jag har gjort lite mina modifieringar och gjort den lite godare så det blir gott att passa till den här lilla rätten. Så, det vi kommer att köra i här är ett trevligt litet ägg va? Det knäcker vi i. Rupp, lär dig knäcka ägg med en hand, det är coolt. Och sen så köper vi lite majsena, stärkelse i detta, potatismjöl funkar det också. Köper i det här nu, och även lite mjöl va, i med det där. Sen kör vi lite MSG här också för hej varför inte. Och sen så kommer vi toffa i lite himmelsrot och vatten. Så bara vi matar i detta lite åt gången. Och så rör vi om detta här nu. Jag ville få smeten att bli lite mer luftigare och uppleva lite mer frasiga när man sen friterar den. Testa då att köra lite bubbelvatten eller kolsyrat vatten. Eller varför inte någon smak där, så här citrusvatten som är kolsyrat. Jättegott att ha i det också. Men nu kör vi bara vanligt kranavann.
Nu ser ni hur fin och tjock och härlig den här smeten har blivit. Och det gör ingenting. Om det finns lite så här klumpar av mjölet kvar. För det kommer att se när det väl filtreras blir det så här lite extra frasigt och gott. Så jag behöver inte blanda allt för mycket helt enkelt. Och kör du bubbelvatten eller liknande så tar du väldigt försiktigt och blanda ut det lugnt och sansigt. För man vill ha de här bubblorna i sådana fall. Perfekt. Smeten är klar och nu lägger vi bara fram en stor kastrull, va? Vi ska nämligen ta fritera. Så vi kör för lite rapsolja där. Jag väljer bara rapsolja eller frityrolja funkar. Fritera gärna inte i olivolja. Det är inte ens att bli bittert. Och klarar inte de här höga temperaturer som rapsolja eller solrosolja. Eller vad majsolja gör. Så kör lite rapsolja, det är trevligt. Så där någonting. Rikligt med olja ska det vara för vi ska fritera mycket grejer. Och sen så hettar vi upp den här rackan till cirka 170-180 grader där någonstans. Och viktigt det här nu, ha gärna en termometer om du kan och har tillgång till det. Om inte så testa, lägg i lite av frityrsmeten. Friteras den och blir klar på någon minut och då är det redo för att friteras helt enkelt. Jag brukar köra på typ medelvärme. Först har den hög värme, sen sänker den när jag ser att oljan börjar bli bra till medel och så håller jag den där liksom. Det kan vara lite svårt ibland att balansera det. Och var extra varsam när du hanterar varm olja. Gå inte därifrån utan var närvarande. Jag känner folk, this guy, som har fått brandbilen att komma hem till en bara för att man har haft lite för varm olja på spisen. All right då, så det vi gör nu när oljan är varm är att vi lyfter den här kycklingen och så tjoffar vi den i frityrsmeten här va. Och sen är dessa redo för att friteras. Och jag tänker mig att vi friterar ungefär 4-5 minuter. Det är det som är liksom gyllenbruna och härliga. Se till att täcka dem ordentligt med den här frityrsmeten också. Vackert. Så där jag hör dig. Nu har vi all kyckling upphackad tänkte jag säga, men friterad och klar. Bara lyssna och hör hur krispiga de är. Krispiga och goda. Och nu ställer vi bollen åt sidan för tillfället och så under tiden hackar vi upp lite vitlök och lite salladslök i grova bitar. Sätter vi på plattan här nu, stekpanna på, full whack. I med lite rapsolja va? Och sen så langar vi i alla den här goda löken. Och det här det steker vi bara någon minut. Så där någonting. Och nu vid det här stadiet plockar vi fram vår goda teriyakisås va? Och så ska vi dunka i den här nu. Nu ska vi bara koka ner den här lite grann va? Och bara låta det koka upp helt och hållet. Och så bara doften av det här, de här. Doften av det här. Det är som att vara i Asien igen. Och sen när det har kokat lite grann, då kör vi lite majsena och vattenredning här. Och tjocka upp såsen något. Så där någonting. Nu ser ni hur tjock och härlig den här rackan har blivit. Och nu vid det här laget så gör vi det absolut sista. Tjoffar i kycklingen. Och så kastar vi omkring det här tills den är så fin och glesad ut. Alltså på riktigt, kolla på det här. Oj, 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 damer och herrar. Så där är krispig kyckling med teriyaki sås är klar nu. Såsen kan man gå ut och använda på så många olika sätt. Den här rackan här serveras bäst till nudlar eller med kokt ris eller bara som tillbehör. Skål på er. Mm. Vad gott. Wow, såsen var gott. Mm.